Claro, coste nanos, querem fumar. Come on, Henry, you little son. Franco, that's a mat. Jag pussar dig nu. Filmen är slut! Pew pew pong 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 pew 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 pong pong. 2 weeks later. Pew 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 pong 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 pew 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 pong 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 pew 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 pew. Yay, week 3 for fuck's sake. Det här är Korall. Korall älskar att klättra. Här bor Korall. Den här kojan blir nog bra med lite fler plankor. Vi går och hämtar träplankor medan du vaktar träkojan, Bosse. Nu går vi tillbaka. Jag tror det räcker med plankor för en vägg. Och nu! Bosse är borta! Ett mysterium har börjat! De går igenom hela staden och ropar efter Bosse. När de går förbi Bio Rio tar de en paus och kollar på den nya filmen Regnbågens ände. Sen när filmen var slut gick de ut därifrån. Sen är den mystiska mannen som tar hunden från flickan. I en värld där civilisationen har fallit möter vi vår hjälte Timmy som tar sig igenom monster, men till slut så möter han sitt öde. Ah, mitt huvud, vad hände? Åh, där är en medicinmack. Kanske kan hitta någon mat att äta. Och de vakna. Shit, spring. Det var fan.
Okej. Ja, nej. Spring, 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 spring. Dö, dö. Ah, shit. Ah, dö. Ah, nej. Spring, spring, så kryp. Snälla, dö. Inte döda mig. Hej då, hej då. Då springer jag. Ja, men jag måste dö. Dö. Hej då, hej då, hej då. Ah!